Men jag hatar på ett sätt när Jonna bjuder in mig och Danielle till aktiviteter hon vet att hon är bättre på. För då är det nästan som att hon vill liksom klaga på oss. Smula ner gästen i en degbunk smält matvätte. Hur mycket gäst? Det där ska du smula ner. Ja. Och sen ska du smälta det här. Den här ska inte vara för varm då, för då kommer inte gästen funka. Okej? Okay? Utan det ska vara fingervarmt. Men fan är du någon jävla hemskon? Nej men lyssna, nej men på riktigt alltså, ni kommer ju fejla annars. Fingervarmt, det betyder att ni ska kunna köra ner så här och det ska inte ens kännas som att ni har fingret i något. Känns som hon är vår hemkunskapslärare typ. Alltså jag är inte så jävla duktig på det här med bakeri och sånt. Jag har svårt att hitta tålamodet till att stå där. Det händer lite för mycket för min hjärna för att jag ska liksom hålla koll på det här.